Når nu Jesus var født i Betlehem, Juden, på konung Herodes tid, då kom vise man från Östens länder till Jerusalem och sade, var är den nyfödde judakonungen? Vi har nämligen sett hans stjärna i Östen och har kommit för att giva honom vår hyllning. När konung Herodes hörde detta blev han förskräckt och hela Jerusalem med honom. Och han församlade alla överste präster och skriftlärde bland folket och frågade dem var Messias skulle födas. Det svarade honom, i Betlehem i Juden, du så är skrivet genom profeten. Och du Betlehem, du judiska bygd, ingalunda är du minst bland judafurstar. Du av dig ska utgå en furste som ska vara en herde för mitt folk Israel. Då kallade Herodes hemligen till sig de vise männen och utfrågade dem noga om tiden då stjärnan hade visat sig. Sedan lät han dem fara till Betlehem och sade, faren ostad och försöker noga efter barnet, och när i haven funnit det, så låt den mig veta detta, för att också jag må komma och giva det min hyllning. När de hade hört konungens ord for de åstad och se stjärnan som de hade sett i östen gick framför dem till dess att de kom över det ställe där barnet var. Där stannade den och när de såg och stjärnan uppfylldes det av mycket stor glädje. Och de gingo i huset och fingo se barnet med Maria, dess moder. Då föll de ned och gav det sin hyllning. Och de tog fram sina skatter och framburo och det skanker, guld, rökelse och myrra. Sedan fingo de genom en uppenbarelse i drömmen befallning att icke återvända till Herodes och de drog så en annan väg tillbaka till sitt land.